Peter var ju tillsammans med en kille. Lappkärn. Ja, kan det vet jag inget om, men det är mycket möjligt. Han sa det som är att det var en kille. Det var en kille. Ja, men hon söp med grabbarna så att säga. Aha. Vi var här. Ja. Och det var så mycket växtlighet här. Det var högt. Alltså riktigt högt. Det var en riktig, som en dunge nu. Ja, vi skulle gå hem och hon är så snäll med mig. Och hon med grit. Och, ja, hon ska gå hem. Hon skulle inte ha någon hjälp eller någonting. Vi bara, vi stod, ja, okej. Okay. Ja, det är lätt, tänkte vi. Helt borta. Alldeles tyst. Ja. Ramlade ner för den där slänten. Blev täckt av buskarna. Där låg hon. Är det den Peter vi pratar om eller? Mm. Okej. Okay. Så vi fick hjälp honom upp. Han har inte varit så nogräknad. Den killen. Ja, mycket kul också. Ja. Det är helt sant. Det är det man får när man inte är nogräknad. Inget där kastet.